I den här uppgiften så ska jag förenkla några uttryck och i A-uppgiften så ska jag förenkla x dividerat med 4 plus 2x dividerat med 8. Och för att kunna förenkla det här så måste jag göra det liknämnigt och det gör jag genom att multiplicera med 2 både uppe och nere här. Och det som händer då det är att jag får 2 multiplicerat med x, det vill säga 2 stycken, jag kan skriva det i svart här, 2 stycken x dividerat med 2 gånger 4 som är 8 plus 2 stycken x genom 8. Så här är 2x och sen har jag 2 stycken x till. Det här är detsamma som 4 stycken x delat med 8. Och då ser jag här så har jag 4 och 8 och 4 går att dividera med 4 och gör jag det så får jag 1 så då får jag x kvar här och så sen måste jag dividera med samma sak här nere, alltså med 4, 8 delat med 4 det är 2. Så där har jag den här förenklingen av A-uppgiften. B-uppgiften då sen så har jag 3 stycken y minus parentes 3 minus y. Sådär. Jag tar bort den här parentesen som finns här och minustecknet gör att de här båda termerna byter tecken. Så jag får 3 stycken y. Sedan så har jag ett positivt tal. Så när jag tar bort parentesen så blir den här negativt, alltså minus 3. Sen det här negativa talet det blir positivt, alltså plus y. 3y plus y, det blir 4 stycken y minus 3. Och sen kan jag inte förenkla något mer. C-uppgiften, den är då x minus 7 minus x genom 2 plus 8 på det där sättet. Och det jag gör här, det är att jag tittar, här har jag ett x. Och sedan ska jag ta bort x genom 2, alltså jag ska ta bort ett halvt x. Så jag har ett x och ska ta bort ett halvt x. Det betyder att jag har x genom 2. Sedan ska jag dra bort 7 och sen lägga till 8. Alltså jag lägger till 1 på det där sättet. Och det är uppgiften. Avslutningsvis då har jag 4 stycken y. Sedan har jag minus 2 parentes 3 plus y. Och det här med parenteser och minustecken före en faktor och en parentes här. Så det här kan jag göra på lite olika sätt. Jag väljer att räkna så här nu i den här uppgiften. 4 stycken y. Sedan har jag minus 2 multiplicerat med plus 3. Minus 2 multiplicerat med plus 3. Det blir minus 6. Och minus 2 multiplicerat med plus y. Det blir minus 2 stycken y. Så. Sen har jag 4 stycken y. Och så ska jag dra bort 2 y. Så får jag 2 stycken y. Sen ska jag dra bort 6. Så minus 6. Så där har jag den här D-uppgiften.